Very scary. Ja, för godkänt som blir flagghissning. Ja, fan. Trilla inte ner där nu. Det ledde mig direkt. Snacka om dykolycka. Här står en radan till. Jag tar filmen när han ramlar ner. Ja. Fan också. Sista avsnitt. Jag stiger hög! Just det, dog det. Vi får det här nu. Adam, inte sätta på Jonny nu. Det är inte säkert. Så. Den här gången ska jag föregå med gott exempel och ordning här. Sist var det massor med pikar. Och så hade du din kvinnovästen, ja. Vet du den? Inte... Ja. Jag har i alla fall inte långkalsonger som Mrs. Ja. Så var det. Ja, en del behöver inte ha integrerade vikter. En del är ju feta ändå. Ja, det stoppar